اما وقت بنکه چالاکی ورزش آفرتانی سوران هستند بکرنوی خلکی پاسکل سواری با مای مانگیک با پکینان دو تیپی کچان کسر به دوری بارزانو قضای سوران بو تیپکان بشه که سرکوتوی انجام داد لو خله دا امان دشمن لو خله بو آفرت و کچ رو لورزش بکن چون که ورزش هیچ کمتر نه للانی تر بو پشکوتنی ولا من وەکو بەشداربوو مینە عەبدوڵڵەکەوە بەشداریم لە پێشبڕکەی پاسکل سواری کردووە و لەگەڵ هاوڕێکەم ڕۆژین خان کە پلەی یەکەم و دووەممان بەدەست هێناوە هیوادارم ئەم جۆرە پێشبڕکەیانە زیاتر بن لە ناو کۆمەڵگەکانمان و ئێمەش وەکو کچ بەشداری لەو پێشبڕکەی بکەین و هەروەها بەهرەی زیاترمان هەبێت. Jag heter Kristina Isaksson Kleinert, bor i Stockholm och vi är här i Almedalen för att visa Falungong som är en mycket gammal qigong-metod från Kina. Och den har ju utövats i flera tusen år så den har med sig en tradition att göra kroppen hälsosam, både i det yttre och i själen. Och man gör övningar som sträcker ut och får blodcirkulationen att cirkulera bra. Och man öppnar också upp meridiansystemet, en gammal tradition när man sätter nålar i kroppen, akupunkt. Och det stimulerar så man blir stark och frisk och jätteskönt. Hej, mitt namn är Tara Isaksson Kleinert. När jag utövar falungong så känner jag ett slags lugn i kroppen, som en energi som flödar. Och det är ett lugn som fyller mig från mitt inre. Och all stress i vardagen när jag utövar, det bara försvinner. När jag utövar så finns det avslappnad meditation som fyller vardagens alla stresser. Och jag kan slappna av från allting runt omkring. Ja, اولی که براستی و پنگاه که پیروزه، چون که مدوید خواندن ببته باشه که جنام ما نرمال، یعنی ببته کلتور، نه تنها کلتور ببته مثلا فیسبوک آن دومینه آن زاچی، کتاب خواندن ببته باشه کش شکستیاتی مروی. اب ساله جی دیسا مبدلی وزانی اوه در فتش دست خانه کن و الوی جه گشتیاری اوه پیشنگه وکن مرم جوی چنده اوه ام کلتور خواندن بربراف پتر بربلاف بکن زیده تر لی بکن